Jag heter Patricia Hägglund och jag vill berätta om sväljsvårigheter. Sväljsvårigheter är vanligt förekommande vid ett flertal medicinska tillstånd, som till exempel efter en stroke. Och vanliga tecken på att man har sväljsvårigheter är till exempel att man hostar i samband med att man äter och dricker, eller att man upplever att föda, dryck eller mediciner fastnar i halsen, alltså i svalget, eller i munhålan. Och en logoped, vi både utreder sväljsvårigheter och hjälper personer att kunna äta och dricka på ett säkert och effektivt sätt. Upplever du tecken på sväljsvårigheter så kan en logoped hjälpa dig med det här. Information om hur du kommer i kontakt med en logoped finns på 1177.se.